Välkomna allesammans till SosseTVs julkalender. Jag kan säga god morgon, god middag, god kväll, beroende på när du tittar på detta här. Det som sitter vid min sida, det är Nisse. Sen har jag Rolf. Och vi sitter där och funderar lite grann att vi kanske skulle vända oss nu till alla göteborgarna. För det är så att vi tycker vi vill ge dem, ett perfekt transportmedel. Det kommer när man behöver det. Man behöver inte själv förvara det. Man har en egen chaufför. Man behöver inte sitta i några tråkiga köer. Man har en egen fil. Och när man har kommit fram dit man ska, så behöver man inte leta efter en parkeringsplats. Då kan ni tänka, vad är detta som jag håller på att tänka på här nu? Jo, det är så enkelt som en spårvagn. Tänk vad göteborgarna skulle bli glada om de hade sådana här och kunde ställa bilen hemma. Men Rolf, det finns ju redan spårvagnar. Va? Men folk vill inte åka spårvagn. Vadå? De vill åka bil, de vill sitta i köer, de vill betala dyra parkeringsplatser och de vill klaga på politikerna att de inte får åka sina bilar. Ah. Allt som du vill göra dem fria från vill de ju ha. Jaha. Vi får väl tänka på detta, både ni och jag då. Till nästa gång vi möts, imorgon kanske. Ha en god dag.